Hej och välkomna till Värmlands utmaningar. Idag är det den 2 december. Ja. Då betyder det att vi måste öppna lucka nummer 2. Jajamän. Så då öppnar vi. Ja. Okej, vad en sån jävel. Han bråkar med mig. Oj, vad är det här nu? Det är 3. Oj. Spar in då. Ja. Chili drops, orange, vindstyrka 9. Oj, den var lite starkare än gårdagen, så. Ja. Jag vet inte om jag vill. Alltid lika spännande med den här. Vi kan lägga den här så länge. Mm. Här har han börjat. Jag känner verkligen orange. Orange. Apelsin. Ja, den känner jag. God smak. Var det vinstyrka 9 eller vad sa du? Mm. Det är säkert inne i, vet du. Ja. Det blir varmt. Nu kommer det lite smak här. Det blir varmt. Mm. Oj. Jag ändå tyckte den var väldigt god. Mm. Nu kom det. Jag sätter sig jämt i halsen. Här. Mm. Jag ger fan en 5 av 5 ändå. Alltså du bedöm... Du satte lite... Mm. Vad tyckte du om den här då? Gårdagens också 5 av 5. Mm. Det smakar bra. Mm. Väldigt bra. Den var 5 av 5. Ja. Bra styrka på. Ja. Ja, längtar du till jula då? Nej. Ja. Nja. Jag längtar till julmat nu. Det är gött. Ja, det är väl det enda jag längtar till. Men, då syns vi imorgon. Hej, hej på er!